Okej, nu ska vi titta lite på den här apparaten. Se vad som finns för roligt här. Det är någonting som heter Focusrite iTurf Dock. Så jag kan docka in en iPad i. Och här ser vi lite grann hur det ser ut på baksidan. Monitorutgångar. USB. MIDI. Monitorutgångar där. Mickingång. 2 mickingångar där, 2 line-ingångar där. Instrumentgång. Alltså 48 volts matning, omkopplaren där för kondensatormikrofoner. Här ska vi se vad vi ser för någonting här. Gain 2, gain 1. Hörlursutgång. Och där är slutvolymen till monitorn.